62,43 eller 63,03 så har vi A där. Beräkna och avrunda till heltal. Så har vi 250 multiplicerat med 1,04 och upphöjt till 5. Ja. Nu ska vi titta om vi ska göra med vår miniräknare, så ser det ut så här. Den ser här. Jag har haft innan. Vill ni ta bort den så kan ni bara göra så. Asion. Så har vi 250. Multiplicera med 1,04. Och den här kan ni använda. Upphöjt till 5. Ser ni där? Och jag ska fortsätta med B också. Det blir 304 då. I B så är här 3000. 3000. Multiplicera med 0,95. Och den skulle sjunka ju. Det är bättre med mus. Multiplicera 0,95. Upphöj till där. Höj. Så. Så blir det 2095.